Tror du att det hjälper att demonstrera så här? Ja, det hjälper mycket. Alla måste demonstrera att vi är mot rasismen. Allt fler protesterar mot våldet. Ett 90-tal invandrarorganisationer anordnar en timslång strejk i hela landet. Men regeringen är fortfarande osäker på hur den ska agera. Vad jag var rädd för, det var ju att det var en enstaka galning. Och att denna enstaka galning var inspirerad av uppmärksamheten. Och att en del av det som vi då gjorde på politisk nivå av mycket goda skäl, att det i själva verket kanske bidrog till att förvärra situationen. Det var det som var den svåra avvägningen. Var detta en våg av rasistiskt organiserad våld av rasistiska organisationer som höll på med någonting stort? Eller var det den enstaka galningen som njöt av uppmärksamheten? Det politiska trycket blir till slut så starkt att statsministern håller ett direktsänt tal till nationen. Rättsstaten kommer inte att finna sig att vara ett offer för det som nu händer. Den kommer med alla de medel som står till dess förfogande att spåra upp, att döma och att straffa den eller det som är ansvariga för det som nu har skett. Det blev liksom något av en positiv spin-off-effekt då liksom på mig då. För det var ju inte, jag menar, bara jag som var emot invandringen, utan det fanns ju flera som till exempel då en del partier och liksom Ny Demokrati var ju emot invandringen. Alla åt höger var ju emot den i viss mån, mer eller mindre. Och ja. Den enorma polisjakten på Lasermannen ger till slut resultat. Den 12 juni 1992 grips John Ausonius på bar gärning under ett pågående bankrån. Jag tror att man kan se det så här, att detta är en man som från början har åsidosatts på olika sätt och marginaliserats. Inte bara på grund av att han var invandrarbarn, men också av andra skäl. Och att han av det får liksom en bristande tilltro till sig själv, och i perioder kanske så mycket så att han egentligen vill förgöra sig själv. Och då blir ju det här att mörda, eller försöka mörda åtminstone, andra invandrare en sorts avrättning av sin egen självbild. Och på det sättet så upprepas liksom det här förmenta då självmordet gång på gång. För sin läkare berättar Ausonius att han älskar det inledande librettot ur Mozarts opera Trollflöjten. Han lyssnar på det om och om igen. Inifrån Kumla skriver John Ausonius att han har förlikat sig med sitt förflutna och med sitt straff, och att han vill gå vidare med sitt liv. Han vistas tidvis i det så kallade klostret, en paviljong inne i anstalten som har inrätts för meditation och samtal. Jag lärde inte känna John på djupet förrän John själv hade anmält sig till den långa retriten hit. Lite förvånande var det när jag såg hans anmälan. Det var så där så att jag blev glad. Och samtidigt så, jaha, kommer han? Här på vänster sida så har vi alltså 8 stycken bostadsrum.
där de bor. Och sen bor jag själv i rummet Santa Maria här. Så att jag lever alltså tillsammans med de intagna under retriten. Antingen det är 4 dagar eller det är 30 dagar. När John har beslutat sig för en sak, då gör vi den. Det kan kanske vara lång väg fram till det beslutet och det kan gå på olika håll. Men när beslutet är väl taget, då går vi in för det. Så det kunde jag väl känna att John var väldigt ambitiös i under retriten. Snarast kan man säga irriterad när andra kanske slappade till. Och detta är väl alltså den stora utmaningen för John. Hur hanterar jag en ofullkomlig värld? En värld som också kan ligga i strid med mina värderingar. Och det är ju självklart en lång bearbetning. Därför att jag menar, han identifieras ju så ofta med någonting annat. Och sen har han haft sommaren på sig. Och nu så när jag var ute för ett par månader sen, då det var väl grundat. Alltså jag hade respekt för honom i det han uttryckte. Va? Att jag måste lägga det på hyllan nu, därför att annars så blir jag ju aldrig fri. Och han blir inte fri i alla fall, men jag menar, han vill ha det i ryggsäcken och inte här framme. Va? Varje människa är ju ett mysterium. Och det påtalar jag ständigt för killar, att ni är ett mysterium. Det kommer aldrig att finnas någon som du, och det har aldrig funnits någon sån som du. Efter 13 år i fängelse har John Ausonius fortfarande inte haft någon riktig permission. Hans straff är inte tidsbestämt. Den senaste personundersökningen slår fast att han är gravt personlighetsstörd med en klar risk för återfall i våldsbrottslighet.